Den världsberömde läkaren Henry Heimlich har avlidit. Han blev 96 år gammal. Han uppfann ju det livräddande greppet Heimlich manöver. Och nu har då alltså den amerikanska läkaren Henry Heimlich avlidit. Han somnade in på sjukhuset Christ Hospital i amerikanska staden Cincinnati i fredagskväll efter att tidigare i veckan har drabbats av en hjärtattack. Han blev känd efter att 1974 ha introducerat den så kallade Heimlich-manövern som innebär att man med ett kraftfullt tryck under bröstkorgen kan fria luftvägarna för en person som har satt i halsen. Manövern tros ha räddat tusentals liv under årens gång. Och så sent som i höstas så räddade Henry Heimlich själv en kvinna som bodde på samma äldreboende som han själv då han då utförde den här manövern efter att en matbit fastnat i halsen på henne.